Hon Larsson. Morgon chefen. Jag såg Larsson här också. Ja. Det är tur att vi har Larsson här, och så skulle väl stationen falla ihop. Tack chefen. Ja, var är flickan? Ja, jag vet inte. Jag bara spärrar av. Så du bara spärrar av? Ja. Kom, det är här borta.